EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training. Unit 1, Media Accessibility. Element 3, What is Universal Design? User's View on Participation in Design Processes. This video contains interviews with 4 different users. We talk about the importance of user involvement in the processes of designing products and services. In the video, you will meet Inger Rolenius, Camilla Eidestig, Mike Malmer, and Anna Hammarlund. Anna got support from her parents during the interview. The interviewer is Ester Hedberg from the Swedish National Association for Dyslexia. Hej, jag heter Inger Rolenius och jag är rådgivare på Dyslexiförbundet. Och jag har själv läs- och skrivsvårigheter, dyslexi. Och jag har varit med på många användartester och workshop genom åren. Finns det tjänster och produkter på internet som är svåra att använda för dig? Så det är svåra så att du låter bli att använda dem? Jag gör nog det mesta som jag behöver på nätet. Till exempel beställer biljetter och bokar resor och sånt. Men självklart undviker jag det och jag väldigt gärna ringer istället. Och det som är väldigt, väldigt stressande, det är om man ska beställa en biljett och det är en klocka som räknar ner. Det hatar jag liksom, men jag gör det ändå. Har du blivit inbjuden av till exempel myndigheter eller företag för att vara med i processen när de utvecklar en ny tjänst eller en produkt eller förbättrar en tjänst eller produkt? Jag har ju gjort många olika användartester och många gånger handlar det om tjänster på nätet eller hemsidor. Och jag tycker oftast att det har varit väldigt intressant och blivit väldigt bra bemött. Och många gånger har det varit myndigheter och större företag som jag har varit med och gjort de här användartesterna. Och det känns ju väldigt roligt att få vara med och påverka, framförallt när man får vara med från början när en tjänst ska utvecklas. Tycker du att de lyssnar på vad du säger? Jo, jag upplever många gånger att jag blir lyssnad på, och det som jag, eftersom jag har svårt att läsa och skriva då, påpekar det är ju vikten av talsyntes på hemsidor och likaså att man ska kunna nå företaget eller myndigheten via telefon. Och väldigt ofta när jag påpekat det så känns det att man har sagt ja just det, bra förslag. Så jag har mest positiva erfarenheter från de workshops och användartester jag har gjort. Brukar du få någon ersättning när du deltar i de här processerna? Sitter med i workshops eller fokusgrupper, användartester eller intervjuer? Jag har ju gjort många användartester genom flera år, och i början när jag gjorde det här för kanske 7-8 år sedan, då var det aldrig ersättning, kanske möjligtvis en biobiljett, men under de 3 sista åren så har jag alltid fått ersättning för alla workshops och användartester jag har gjort, och det tycker jag är viktigt och riktigt, för jag gör ju ett viktigt jobb för de som utvecklar tjänsten. Tycker du att det är viktigt att användarna får vara med när man utvecklar produkter och tjänster? Jo, det är ju självklart väldigt viktigt att vi som ska använda produkten, vare sig man har som jag då läs- och skrivsvårigheter eller inga andra svårigheter, att man får vara med att utveckla den produkt som man ska använda. För det är ju vi som ska använda produkten som vet ungefär vad vi behöver. Och där har jag varit med om många gånger att jag får testa nästan färdiga produkter. Och då har liksom utvecklarna fått backa 3 steg. Och det är mycket bättre att man får vara med från början när produkten ska utvecklas. Hej, jag heter Mike Malmer. Jag är 40 år, har läs- och svårskrivighet.
Varför är det viktigt att du som är användare får vara med och säga vad du tycker om olika tjänster och produkter? För det är jag som ska använda det. Om inte jag får veta. Om du har en plan så gör du det. Så ger du mig och så använder jag bara en gång. För att det inte fungerar så bra eller? Ja, för att inte fungera och jag förstår inte vitsen med det. Okej. Kanske för långt och för krångligt. Du vill vara med och säga till från början? Ja, för det kostar tid och pengar. Så måste du göra om projektet igen. Om det inte blir bra? Bra, ja. Det är bättre fråga först. Jag heter Camilla Eidestig och jag har afasi. Jag drabbades av en stroke. 13 år sedan. Ja. Tycker du att det är viktigt att alla användare får vara med och när produkter och tjänster utvecklas? Ja, det är någon som är funktionshindrad. Varför är det viktigt? För man upplever andra saker när man är skadad eller medfött eller ja. Då har man andra resurser att jobba med. Tycker du, är det viktigt att komma in tidigt i en utveckling av en produkt eller tjänst, eller kan man vara med i slutet och utvärdera hur det har blivit? Tidigt. Så att det inte går fel. Och så man behöver göra om allting. Har du blivit tillfrågad av någon myndighet eller något företag om du vill vara med och säga vad som är bra och dåligt för dig när det gäller produkter och tjänster? 1177 har vi närstående och patientråd. Och MDM. Ja. Har du någonting annat som du skulle vilja säga om användarnas delaktighet i utveckling av tjänster och produkter? Det är viktigt att ha med funktionshindrade i ett jag har det inuti, men det kommer inte ut i ett tidigt skeende. Jag heter Anna Hammarlund, bor hos mamma och pappa än så länge. Jag är egentligen helt synskadad, jag är född blind från början. Precis som mina föräldrar, mamma och pappa, sitter här bakom mig. Ja, jag heter Jenny Hammarlund och är Annas mamma. Och jag heter Hasse, Annas pappa. Om du behöver göra någonting på internet, hur gör du då? Mamma får göra det. Jag kan ju inte själv. Jag har aldrig fått göra det själv. Jag har aldrig fått lära mig sånt där. Det är mamma och pappa som börjar. Det är mamma som du använder med. Till exempel Facebook och sånt.
för att komma åt? För det går inte att göra själv med ögonen, utan jag är inte den. Jag är inte född med så att använda ögonen, för att jag är född med blind. Då kan man inte göra något med ögonen så. Tror du att det finns något sätt som skulle kunna göra att du till exempel skulle kunna använda Facebook själv på internet? Jag kan inte själv helt. Nej. Vi har ju försökt många det gånger att finns ordna inte sånt. till det går, men det är rätt så komplicerat att sätta på och hitta var någonstans man är och så. Så att det har varit svårt, men du är ju jätteintresserad av, ja, det gör jag. Av att vi håller på med Facebook. Så att det är viktigt att det finns så man kan, och alla släktingar och bekanta svarar och gillar läget och sådär, så att du tycker ju det är kul att... Ja. Mm. Det är själva hämtandet och när man inte klarar av att se vad grejerna är, va? Alltså det är systemet som sådant. Alla har ju en intellektuell funktionsnedsättning, och det innebär ju att inget av de synhjälpmedel som finns utvecklade i världen har hon lyckats klara av att använda. De är helt enkelt för komplexa och svåra att använda. Mm. Det skulle inte behöva vara så. Är det någon som någonsin har frågat Anna eller er som familj vad Anna skulle behöva för att kunna göra mer på internet eller liknande? Ja, jag har varit i kontakt med mängder av företag och pratat om de här frågorna, men ingen av dem tycker att det är intressant att utveckla sådana speciella lösningar. Det är inte lönsamt. För du sätter på tvn och radion själv. Och det har jag jämt på hela tiden. Ja, och du startar datorn själv. Och kan datorn datorn kan jag inte sitta på, mamma och pappa sitter på. Men jag har datorn bredvid. Jag sätter dem på. Jag har en högtalare som har fått hemma. Den sätter jag på själv. Sen så lägger vi på det jag vill lyssna på. This video was prepared by Ester Hedberg from the Swedish National Association for Dyslexia and produced by Ester Hedberg and Rio Hellgren from the Swedish National Association for Dyslexia. The project EASIT has received funding from the European Commission under the Erasmus Plus Strategic Partnerships for Higher Education Programme, Grant Agreement 2018-1 ES01 KA203 05275. The European Commission's support for the production of this publication does not constitute an endorsement of the contents, which reflect the views only of the authors, and the Commission cannot be held responsible for any use which may be made of the information contained therein. This work is licensed under a Creative Commons Attribution, Share Alike 4.0 International License. Partners of the EASIT project: Universitat Autónoma de Barcelona, Universitat degli Studi di Trieste, Universidade de Vigo, Stiftung Universität Hildesheim, SDI München, Dyslexieverbundet, Radio Televizija Slovenija, Zavod RISA. EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training.